Okej, börja med presentera för tittarna. Jag kan ju säga så här att jag är extremt obekväm framför en kamera. Jag hatar att vara framför kameror. Jag hatar stillbild, jag hatar rörlig bild. Jag älskar att se hundar framför kameran. Men jag tänker att det är inte viktigt, men kanske det är kul att veta vem det är som lägger upp det här. Vissa känner ju mig sedan tidigare, typ genom kurser eller vad sjutton att jag klubben eller bara liksom något sånt. Men det är ju många som inte vet vem jag är. Det är kul att liksom känna någon form av connection till den man tittar på som håller på med de här hundarna och kanske tycker att så här, men den här personen verkar lite schysst. Så jag vill se mer, eller då fortsätter jag att titta, eller nej, den här personen verkar helt knäpp i huvudet, så vi stänger av det här. Jag tänker typ så. Ja, men så kör jag den här tråkiga presentations... vem jag är. Jag är... jag är jag. Nej, jag ska säga, mitt namn är Susanne, men alla kallar mig för Susie. Och jag är 29 år. I en månad till. Bor i Stockholm med 6 stycken hundar. Och en Tobias. Och vad ska jag säga? Crazy Dog Lady. Hur blev du Crazy Dog Lady då? Allt började väl för... Eller ja, jag har alltid varit en Crazy Dog Lady. För innan jag hade hund så ville jag alltid ha hund. Jag lekte aldrig med Barbie-dockor eller såna här små spädbarnsleksaker, eller ville fejklaga mat med plastleksaker eller så. Jag ville alltid liksom bara leka med hund, så små hundfigurer. Och när jag inte fick ha hund själv när jag var riktigt liten så lekte jag att jag var en hund. Men sen så år 2002 så föddes min allra första hund, så jag har väl haft hund i 18 år nu, va? Och har aldrig ångrat en sekund. Det bara fortsatte, kan man säga. Vad var din fråga? Berätta hur det började. Ja, men det började så i alla fall. Vi fick inte ha hund när vi var riktigt små för att min mamma var dagmamma. Men sen när hon slutade jobba med det så skaffade vi hund typ direkt. Jag var helt besatt och har aldrig haft så eller typ några vänner i skolan. Så hundarna var alltid där för mig. Och så har det bara fortsatt. Sen har man skaffat sig sin lilla skara hundvänner och så. Och hållit fast vid dem. Och visste du direkt att du liksom inte bara ville ha sällskapshund? Alltså, hade du ett mål direkt? Alltså, våran första hund där som föddes 2002, det var en stor showlabbe vid namn Oscar. Eller Guidelines Lucky Number i stamtavlan. Och jag hade ingen aning om att hundsporter ens existerade. Jag bara ville ha hund. Jag bara ville ha den här bästa vännen som man såg på film liksom. Den här otroliga vandringen och Airbud, det var ju de relationerna man ville ha till sina djur. Som sagt, ingen aning om att det fanns hundsporter. Men när vi skaffade Oscar så visade det sig att han var en riktigt jävla svår första hund att ha. Vi började hitta någon hundkurs tror jag på någon annonsering eller någonting, och började då gå den kursen, och genom den instruktören
så fick vi veta att efter att man har gått valpkurs i vardagslydnad så kunde man träna något som hette lydnad. Eller så här, utställningsträning. Jag bara, oj jäklar, det finns en helt annan värld liksom. Så då gick vi en lydnadskurs och jag var helt fast. Och Oskar svarade väldigt bra på den träningen och älskade det. Så man kan väl säga att jag fick lite styrsel på Oskar genom hundsporten. Och sen gick det rätt fort. Ja. Med träning och tävling. Ja, det gick rätt fort. Jag började ju som sagt med lydnaden. Men Oskar, han var ju en liten freestylehund i hjärtat. Så han var aldrig en så här riktigt bra lydnadshund för han ville gärna göra sin egna grej av allting. Och när jag satt och kollade på YouTube så hittade jag en som hette Attila med sin hund Fly. Och de gjorde någon sån här Gladiator och Charlie Chaplin-program. Och så vart jag helt fast och bara typ vart helt tårögd och nästan grinade framför datorn. Att man kunde bli så berörd av att se någon göra någonting med en hund och uttrycka känslor och liksom påverka människor och så. Så jag kände att det ville jag också göra. Och Oskar bara älskade det. Han älskade att han bara kunde få göra grejer som var hans favorittrick. Och han älskade att visa upp sig och att applådera var det bästa som fanns. Då gick han i taket och man kan säga att det var Oskar som gjorde att jag liksom blev kär i freestylen. Och genom att bli kär i hundsporter så ville man ju ha mera. Och jag kan inte nöta ut Oskar hur mycket som möjligt så då ville jag ha en till hund. Så då kom Max in. Som kanske inte visade sig vara en hund som var jättebra för att tävla för han hade mycket problem med andra hundar. Så då kom Charlie in som var en fantastisk tävlingshund och sen liksom bara svann det vidare. Jag har 6 hundar nu och man säger att det är mycket men jag hade ju 6 hundar ett bra tag innan dess också. För då hade jag 3 labbar och 3 ossis. Och nu är det 5 ossis och 1 labbe. Hur inspireras du? Alltså, jag älskar ju hundträning i sig så mycket. Så att det är typ det som är min inspiration. Eller vad ska jag säga, det är det som är min drivkraft. Att jag mår bra av att vara runt hundarna och träna dem och få se liksom glädjen i dem. Och så ofta komma på mig själv med att le. När jag tränar dem, även om jag mår jävligt dåligt så är det helt otroligt vad hundträningen kan göra. Sen så här, inspiration till program, det beror lite på vilken hund jag har. Har jag en hund som du kan göra vad som helst med, som är väldigt så här, genomtränad och har en hel arsenal av tricks och du bara kan gå typ ut och köra ett program på en halvtimme och hunden går i samma energi hela tiden. Då ser det som en så här stor blank canvas. Lite som Haven och Oskar. De älskade Haven är kvar, Haven. De älskade freestyle så mycket. Så där var det så att jag typ så här, ibland kan det vara så här att jag är inne i en känsla och vill komma på ett sätt bara att förmedla den eller så här, dela med mig av den känslan och kanske det finns flera som också har en sån känsla och kan bli berörda av det. Och ja, men som mitt program jag ska göra nu med Haven med mamma så det är liksom min inspiration på något vis att jag går igenom det här och jag känner att jag vill verkligen dela den stunden med henne. Eller att hon ska vara stolt över mig på något vis. Så hon älskar freestyle mer än någonting annat. Och jag vet att finns det något sätt man kan hedra mamma på. Eller göra henne på något vis liksom glad eller så. Om hon ser mig så är det ju liksom
om jag fortsätter göra freestyle. Så det är ju min inspiration att göra ett program till henne. Sen har jag ju nybörjarhundar som till exempel Phoenix eller Lucky som liksom är de här lite så här, de är lite fortfarande i nybörjarstadiet, så här happy-go-lucky hundar som precis lär sig lite tricks och börjar länka och programträna. Och för att hitta inspiration till dem så kollar jag mycket på vad det är för hund jag har. Både Phoenix och Lucky är väldigt såna här energiska, glada hundar. Phoenix är ju nästan lite mer labrador än Ossie. Hon är ju så jävla glad och härlig av sig. Så med dem är det liksom bara försöka matcha musik och försöka förmedla hennes mjuka och glada känsla. Och då är det mycket att liksom leta musik eller se någon film som jag blir inspirerad av. Eller så. Vill jag ha tricksinspiration så brukar jag typ kolla de här hundarna som har tävlat i amerikanska, brittiska, svenska Talang, eller kolla så här, de här gamla Attila och Fly-programmen, eller titta på Crafts internationella tävling eller VM-ekipagen och bara hitta trick och övergångsinspiration där. Så det kommer väl från en massa olika platser. Hur har stöttningen varit under hela, sedan det började? Alltså min allra största anledningen till att jag har hund överhuvudtaget och kunde ha hund och kunnat göra alla de grejerna som jag har gjort med hundarna är ju på grund av mamma. För att hon liksom, hon har alltid varit där. Och hon har älskat hundarna precis lika mycket som mig. Jättebra. Fantastiskt. Ja, fantastiskt. Superduktig. Men aldrig känt att hon har haft modet eller liksom kunskapen för att våga göra samma sak som jag har gjort med hundarna. Men hon har alltid varit där. Hon liksom, när jag skaffade Oscar, en 40 kilos labbe med en vilja som en, jag vet inte vad man ska säga, men som ett lokomotiv utanför. Han bara körde liksom. När vi gick på valpkurser och vardagslydnadskurser med Oscar så drog han mig på magen genom appellplanen för att han ville hälsa på instruktören på andra sidan plan. Alltså det var en extrem hund för en 12-åring att ha. Och jag hade ingen körkort och mamma hade ingen körkort heller. Men hon såg hur mycket jag älskade att träna hundarna. Så hon stöttade mig alltid och hittade de här kurserna och aldrig ifrågasatt liksom varför jag typ skulle skaffa en till hund eller varför jag ska tävla i Malmö när vi bodde i Uppsala. Det var inga konstigheter. Vi åkte tåg och taxi och bussar och skjutsar och det var liksom, hon var alltid där. Och freestylen liksom, det var det bästa hon visste att se. Och hon grät ofta när hon såg mig och Oscar köra. Och grät också den dagen jag satte honom i pension för att han liksom blev lite för risig i sina leder. Genom allt hon har varit med mig på lydnadstävlingar, utställningar, agility, mina reklam- och filminspelningar med hundarna. Det finns varit med mig och hämtat hundarna från uppfödarna. Det finns inga gränser för vad hon har ställt upp för mig i allt det här. Så utan mammas stöd så hade jag nog inte haft en hund alls förrän jag blev vuxen. För det finns liksom inte alls en chans att jag hade haft det. Akta myggen bara. Ja, just det. Men det här är väl okej. Ja, varför blev det Ossie?
Ja, men jag hade ju 3 labbar. Oscar, Max och Charlie. Födda 02, 03 och 04. Såklart. Så fort man skaffade en hund så gick det snabbt utför. Men det var ju mera familjens hundar som jag tävlade med. Det var ju inte liksom, nu köper jag mig själv en hund, utan det var ju allas hundar. Det var ju bara det att de kanske inte hade varit 3 om inte det hade varit för mig. Det hade nog kanske stannat där vid Oscar. Men jag har alltid liksom, alltså labrador är ju min stora hjärteras just för vad de är. De är de här lyckliga, arbetsglada, outtröttliga, fantastiska, coola, trygga hundarna. Men som samtidigt har den här off-knappen liksom. Du kan ju köra järnet med en labrador, eller det kan komma hem 25 människor som den går i taket över och se, och sen en minut senare så ligger den och sover på rygg typ. Det on-off-knappen är ju helt otrolig på labradorer, och deras arbetsglädje är helt fantastisk. Så jag stormälskar den rasen. Men det som fick mig att byta ras var ju för att de hade fått så mycket sjukdomar, varenda en av dem. Oscar hade väl ingen sjukdom så, men han hade fått pålagringar på sin has bland annat. Som gjorde att han fick liksom gå i pension lite tidigare. Max hade jättemycket allergiproblem. Pälsen liksom fick hela tiden såna här hotspots, och klorna var dåliga. Han fick såna här liksom bölder mellan tårna och kliade sig hela tiden. Och ja, man fick en massa diffusa liksom sjukdomar hela tiden som ingen veterinär liksom kunde få bukt med eller ens luska ut vad det var för någonting. Och sen Charlie var väl den som hade mest problem. Det var ju min stora hjärtehund. Oscar var ju min första hund, men Charlie var ju den som var min skugga. Den här trygga, lugna ängeln som alltid gick bredvid mig och aldrig varit jobbig, alltid älskat att jobba, aldrig liksom, ingen stress i den hunden, men ändå en enorm arbetsglädje. Men han fick autoimmunsjukdom och epilepsi och problem med njurarna och spondylos i ryggen och också lite så här problem med huden. Och det vart liksom, där man både tränar och jobbar med hund som jag gjorde då, det är hela ens liv. Du kan inte, om du har sjuka hundar så kan du liksom inte gå till jobbet och andas som om man har något annat jobb än hund liksom, utan är din hund sjuk så är det ju fruktansvärt jobbigt i vanliga fall också, men när du också jobbar med dina hundar som dina kollegor så det är liksom hela ens värld rasar. Så jag kände liksom att det var dags, när de började bli lite till åren så var det ju dags för ett rasbyte. Och anledningen till att det blev just Ossie är dels för att jag liksom fastnade för deras look, att de är så unika i utseendet. Och jag älskar ju unikheten i människor och djur liksom. Och varför det alltid varit gula labbar är ju just för att de kan skifta lite i det gula, så att alla ser lite olika ut. Jag fastnade ju först som sagt för Ossies utseende och arbetsmoral. De verkade vara jätteroliga arbetshundar, för jag hade träffat ett par stycken på ett hunddagis som jag praoade på när jag gick i högstadiet tror jag. Så vart jag helt kär i dem. Och jag har ju inte mycket till vallningsintresse alls. Och jag gillar ju att Ossien är lite så här pajashundar och lite lika labben i att de är ganska liksom stadiga och robusta och ja, men de är lite den här
tåggrejen, att de bara kör liksom. De är inte så jättekänsliga, någon av dem, utan de har humor liksom och tar inte livet på för stort allvar och står på sina tassar liksom. Plus att de inte hade så mycket sjukdomar som labbarna hade sådär, ett rykte av att ha. Eller har fortfarande. Jag vet inte riktigt hur det är sen jag lämnade den labbvärlden. Men Ossin hade bättre sjukdomshistorik i alla fall. De hade inte så mycket ledproblem eller problem med allergier eller sådana saker, utan de skulle vara en ganska frisk ras. Så jag har aldrig haft ett intresse av border collies på grund av vallningen eller ja, jag vet inte. Jag bara Ossin bara som hund rent av tilltalar mig. Att de är liksom lite mer robusta och inte jag behöver ingen extrem hund på något vis, utan jag behöver en bra allround-hund. De behöver inte vara extremt snabba eller ja, så, utan det är bra arbetsmoral, friska och precis den storleken jag vill ha också. Lite lättare än labradorer. Men fortfarande samma size eller vad man ska säga. Alltså det är ju lite roligt. Jag var ju, när vi började leta efter Ossis, det var ju 2006 var det. Vi började leta efter Ossis. Och så fort jag fick OK på det så letade jag upp liksom en massa uppfödare och ringde runt, både jag och mamma, och försökte ta kontakt med folk. Men det var ju ingen som ville sälja Ossis till oss för att vi hade haft labrador innan. Då tyckte de inte att vi var passande Ossie-ägare. För att Ossis var liksom, de sa att Ossin var för tuff för oss, för mycket hund för oss. Och vi har ju bara haft labrador innan. Och jag kan ju direkt säga att ingen av mina Ossis som jag har haft hittills har varit i närheten av det jag fått genomleva med Oscar. Han hade nog varit lika jobbig hund idag som för 18 år sedan om jag hade fått honom. Men till slut så hittade vi en kombination och en uppfödare som tilltalade mig jättemycket. Jag gillade, dels kollade jag liksom upp hälsostatistiken och meriterna hundarna hade. Jag kollade deras MH och vilka kullar kenneln hade haft tidigare. Och så läste jag uppfödaren och deras uppfödning och fastnade jättemycket för föräldrarna. Så nu ringde vi och fick åka och träffa Magic som skulle födas strax efter samtalet. Kanske inte så jättelångt efter, men någon vecka efter i alla fall att vi hade bokat tid så föddes han. Och sen så hälsade vi på honom första gången när han var runt 4 veckor. Så klick. Det så klick ganska fort. Det skulle vara... Både för rasen och Magic eller? Ja, så det klickade ju för rasen långt innan jag letade uppfödare. Jag visste ju så här, det fanns ingen annan ras som jag ville ha efter labrador förutom Ossie. Det var bara Ossie. Det var inte så här, nej men jag kan tänka mig en schäfer eller en tollar eller border collie eller cocker spaniel. Det var en Ossie, jag ska ha en Ossie liksom. Så rasen var ju helt såld på liksom och visste att det kan födas alla färger och allting. Och jag ville bara ha en Ossie, det spelade ingen roll hur de såg ut. Sen att man har favoritfärger är ju en annan grej. Och det är ju favoritfärgen är ju Blue Merle med blå ögon. Så sprängde runt en liten köttbulle där som precis hade öppnat sina små ögon. Och så kommer jag ihåg att Annika höll upp honom och sa det är en diamantkull så alla är döpta efter diamanter. Så höll hon upp honom och sa den här kommer få blå ögon. Ja tack. Och så visade det sig att han var liksom den hunden vi sökte också. Liksom. Vi ville ju ha den här mjuka första Ossin. Liksom. Vi ville inte ha den tuffaste i kullen eller så, utan det skulle vara en liten mjukis och bra inkörshund i rasen. Och så tog hon upp en liten lista på olika diamantnamn. Och så fanns det en som hette Blue Magic.
Så då sa vi att han heter Magic, den här lilla blåa. Och så vart det. Och sen gick det långsamt. Och sen gick det fort igen. Ja, vi åkte ju, jag och mamma åkte ju och kollade på Magic när jag var 4 veckor. Och sen så åkte vi tåg och hämtade honom också. För jag hade fortfarande inte körkort då. Jag skulle fylla 17 år det året Magic föddes. Men jag hade ju inte körkort förrän jag var 21. Så det var mycket liksom, flera år där det var liksom labbarna och Magic. Och vi utvecklades och tävlade freestyle och Magic blev reklam- och filmhund och så. Och sen efter några år där så tänkte jag att jag är redo för lite mer Aussie. Alltså inte mer som att jag måste ha mer Aussies. Utan jag är redo för lite mer hund, för Magic är väldigt liksom den här mjuka och han den här själsliga hunden. Han liksom ser dig i ögonen och förstår exakt hur du känner och hur du mår, och han kommunicerar tillbaka till dig. Du behöver aldrig vara hård med honom, eller han har aldrig gjort någonting dumt i hela sitt liv. Alltid varit så fin bara, men inte liksom att han springer runt med svansen mellan benen, utan han är bara liksom min lilla kärlek sådär. Men sen så ville jag ha liksom lite mer Oscar, det här lite mer tummen i ögat hunden. Och så såg jag att det skulle födas en liten kull med chokladpraliner. Där pappan var räddningshund och har tränat skydds och allt möjligt. Och jag var kär i mamma Kanel också. Så då hörde vi av oss till samma... Eller jag kan ju börja med att säga så här, att alla mina Aussies är från samma uppfödare. Förutom Phoenix, som är foderhund hos den uppfödaren. Så alla de kommer från samma, så jag behöver inte dra den historien. Men då blev det Haven i alla fall. Han skulle vara en tik. Egentligen. Men det föddes för få tikar och 2 var redan tingade. Men 5 hanar. Så jag kände bara, men om det är så många hanar så har man ju mer spelrum på att välja. Så då var det Haven. Sen ett halvår senare så blev jag uppringd av uppfödaren att det föddes en kull på jävla massa tikar. Och en hane. Och jag ville ju ha en tik egentligen. Där så dök det upp om jag ville ha en liten Astra. Kom Astra! Kom! Oj! Nu kom en liten Astra. Så Haven och Astra är födda samma år. Båda är födda 2012 är de födda. Haven var ju världens enklaste valp och typ vuxen vid ett halvår. Ja, Haven. Okej, så här. Haven världens enklaste valp, typ vuxen direkt. Så när jag blev uppringd av den här kullen på, vad var det, 7 tikar och en hane eller så. Och bara, nu kan du få din lilla agility-tik som du ville ha, Susie. Ja, men då tog jag den värsta i kullen. Lilla Ferrari hette hon. Och hon hördes mest och kampade med allt hela tiden och hade ett jävla humör, fick jag veta. Så nu så skulle jag få lite utmaning, för Haven var ju ingen utmaning som jag ville ha. Så hämtade jag Astra och det visade sig att hon var precis lika enkel att ha att göra med som Haven. Jätteallvarlig i träningen och så här, det är bara jag och hon som tränar. Ingen annan får liksom vara med och beblandas, utan det är hon och jag. Så det var min perfekta Aussie 3 där. Jag brukar kalla den för original 3, för att det var liksom
min lilla själshund, min freestyle-maskin Haven och min agility Astra här. Sen så flyttade jag hemifrån och då var det ju bara jag och de här 3 ossisarna. Labbarna fick ju vara kvar hemma för de blev ju äldre där. Och jag bor 3 trappor upp utan hiss och det kändes taskigt för dem och deras leder att springa upp och ner trapporna hela tiden. Och jag skulle inte kunna bära dem om de behövde det. För att de vägde ju minst 30 varje. Min Charlie gick bort 2015 i njursvikt. Och ja, det var hemskt. Det var min första hund jag förlorade. Några månader senare blev jag uppringd av min uppfödare om jag kanske är intresserad av att ha en hund på foder. För att det skulle in lite nytt blod i kenneln. Och den hunden är Phoenix. Ja, lilla fjompan. Alltid glad. Jo, alltid glad. Så hon är den enda utbölingen i gänget. Jag tackade väl ja direkt. Så jag hade inget behov av en till hund, men det bara blev så. För att de här 3 var ju så jävla enkla, så det gjorde väl inget med en fjärde. Så kom Phoenix in i gänget. Hon är precis lika enkel också. Här är ingen form av vakt eller aggressioner eller hon har aldrig tagit sönder någonting. Hon stal godis från ett påskägg en gång när hon var liten. Så gick du på konsert? Ja. Vänta, Phoenix håller på att ramla av soffan här. Ja, precis. Sen gick det på en konsert 2 år senare. Hade inga planer på att skaffa en ossie till. Men så såg jag några bilder från en liten skitunge som föddes. Och jag tror att jag såg bilder på henne när hon var typ 2-3 veckor gammal. Hon hade inte ens öppnat ögonen. Men man såg det här lilla ansiktet, det var som ett schackbräde liksom. Och anledningen till att jag föll för henne är ju på grund av Magic, kan man säga. Magic började bli senior där 2018 och hennes pappa är Magics farfar. Så det är hans blod i henne. Så hon är gammal faster till Magic. Och Havens syster är hennes mamma. Så det var liksom det bästa från båda världarna i en liten wonder. Så jag hörde av mig till uppfödaren och tänkte kanske en ny filmhund på G. Eller reklamhund för att det är en sån unik look liksom. Så säger jag att om hon öppnar ögonen och får en cool färg så kanske. Och så om hon verkar schysst också i huvudet så kanske att jag bokar upp mig på den där lilla schackbrädesvalpen. Och nu när hon öppnade ögonen och fick typ kolsvart ögon istället för isblåa som jag hade hoppats på. Så tänkte jag att jag kan tävla med henne bara. Jag ska bara tävla lite. Men hon kommer bo hos mina föräldrar. Så visade det sig att den här lilla vildehunden passade mig lite bättre kanske än hemma hos föräldrarna. Och jag var ju helt kär i henne och hon är så liksom mysig och underbar och samtidigt skitsnabb för agility som jag vill ha efter Astra liksom när hon blir äldre. Så Wonder fick stanna. Och tanken är väl att hon ska bli min första avelshund när jag öppnar en uppfödning i framtiden. Så det är oss i historien hittills. Sen så har vi en liten Lucky som har kommit in i familjen. Och den lilla Luckyn är ju inte en ossie utan det är ju en liten jaktlabbe från en av mina bästa vänner som precis hade fått sin första kull.
vet inte om jag ska ropa upp honom för han är lite klumpig. Det är liksom långa ben och ingen koordination. Men jag kan ju ta ner Wonder kanske. Wonder, gå ner. Ner. Lucky. Lucky. Kom Lucky. Kom. Ah, ja. Ja, här har vi. Så. Benrangel nummer 1 här. Han var ju verkligen tänkt att bli min mammas hund. För sen labbarna gick bort så drömde hon ju om en egen. Och då lovade jag henne att hon skulle få den lugnaste och mjukaste gula lilla jaktlabben i Matildas kull. Och så skulle jag få låna honom för att träna jakt, apportering och freestyle. För han är tänkt att gå lite i Oscars fotspår. Han är döpt efter Oscar. Oscar heter Lucky Number i stamtavlan. Så då fick Lucky heta Lucky i tilltalsnamn. Ja, alltså hon hann aldrig liksom ha honom till 100% för att hon gick bort i cancer i november. Så han har väl alltid bott hos mig, men jag har alltid sett honom som hennes hund. Och på sjukhuset så sa hon att hon ville att jag skulle ha honom också för att kunna förvalta honom rätt som han förtjänar och så. Så han har bara stannat kvar här helt enkelt. Och jag ska göra mitt bästa för att liksom han ska få det bästa livet som bara finns och kunna nå sin fulla potential eller vad man ska kalla det. Och han är helt fantastisk, den här lilla hunden. Sån jäkla arbetsmaskin. Men samtidigt så här inomhus konstant. Det är aldrig jobbigt att ha honom. Så det är fint. Vad blir nästa ras? Oj. Det är så här, på ett sätt så har jag ingen dragning till en annan ras. För det är de här två som jag verkligen älskar och ser liksom. Jag har det bästa av båda världar. Magic. Oj. Så, nu kom Magic upp. Ja. Alltså jag skulle vilja ha lite så här Ossins sätt. På ett vis. Eller så här. Jag har alltid tyckt att schäfrar har varit jävligt fina hundar. Men är lite för stora för min smak. Jag gillar ju Ossie-storleken lite. Och hur de är och så. Vad jag har hört i alla fall. Så har jag sett och så har jag fallit väldigt mycket för Chodski Pies, tror jag man kallar dem. Eller Chodski Pes eller så. Så jag tycker jättemycket om deras utseende och de verkar vara jättehäftiga arbetshundar också. Vore lite kul faktiskt att träna lite skydd också. Jag har ju sett sådana som tränar skydd i landet de kommer ifrån. Chodski Pies, eller vad man säger. Får lägga upp en bild här någonstans runt omkring mig på hunden. Så folk fattar hur den ser ut. Vad jag skulle vilja göra med mina hundar, eller vad jag skulle göra med hund överlag som är en dröm. Och det yrket jag har till vardags är att jag klipper och redigerar film. Och reklam och tv-avsnitt och så. Det är det som är mitt yrke. Så att kunna kombinera det på något sätt. Att göra liksom rörlig bild med hundar och få redigera och jobba med dem inom film och tv. Även så här, tävlingsdrömmar är ju typ att tävla på crafts i freestyle. Det skulle vara ultimata. En annan freestyle-dröm är att på något vis kunna vara med och samla in typ pengar till bröstcancer eller barncancer
genom freestyleprogram, typ visa upp och samla in pengar på något vis. Antingen i något liksom typ tv-sänt program eller på någon stor scen eller torg eller någonting och bara hjälpa till på det viset. Mindre dröm typ kunna ha en kull, en liten Ossie-kull eller något sånt. Ja, en liten Wonder Woman-kull med små superhjältar. Det vore lite kul. Jag tänker att vi avslutar med några snabba. Så om vi börjar med favoritgren. Och då antar jag att de menar i hundsport. Ja, det är freestyle. Jag kör flera hundsporter. Agility, rally, lydnad, utställning och tränar flera sporter som jag skulle vilja tävla i också. Men freestyle är ju den sporten som jag har fastnat för. För att jag känner att jag på något vis känslomässigt får mer utav det än de andra grenarna. Ibland är det skönt att bara köra en agility-bana och bara fokusera på vad är bubblan med hunden och liksom känna den energin och det ruset av att typ 0-1-lopp eller så. Men freestylen liksom, den kommer ju helt från ens egna hjärta och där får man vara kreativ och att anpassa rörelserna precis till det som passar den hunden och det programmet och liksom vill man skänka ren glädje så kör man ett riktigt så här glatt och härligt program och vill man på något vis gå igenom någonting som jag gjorde, som jag beskrev med Haven, så är det också en jättebra liksom, kanal för att göra det. Så det är därför liksom, det är en sån personlig sport bara, för mig i alla fall. Sen är alla sporter personliga för alla som älskar dem på sitt sätt liksom. Men för mig så är det freestyle som är the Rolls Royce av dog sports. Om du hade kunnat jobba med eller utbilda dig till vad som helst, vad hade du drömt om att göra? Alltså, grejen är den att jag typ redan har gjort det på sätt och vis. Jag har ju gått 2 år på filmskola för att jag hade hela tiden haft en tyst dröm om att få jobba med film och tv och reklam. Efter att ha gjort några sådana jobb med hundarna så ville man gå bakom kameran och verkligen liksom få jobba kreativt på det sättet, och jag älskar ju film. Så det har jag ju redan gjort och gått en sån utbildning. Men sen har det varit lite svårt liksom att hitta sin exakta plats inom det. Liksom. Det finns så många yrken inom film så så inte ens jag kan räkna upp allt som man kan vara inom film och tv. Men jag har ju liksom själv så har jag ju producerat, varit produktionsassistent, koordinerat, varit produktionsledare, klippt, hållit på med ljud och hej och hå. Alltså allt möjligt. Men jag tror nog att det är klippningen som jag mest har fastnat för. Det kanske bara är att jag måste hitta liksom helt och hållet var min plats är inom det yrket. Så här, exakt vad är det jag vill göra med min klippning. Så det är väl det, och samma med hundarna. Jag har alltid drömt om hundar och jobba med hund. Men det är skönt om man har det jobbigt som jag hade med labbarna till exempel, med sjukdomarna, så är det jätteskönt att bara okej, nu måste jag fokusera på något annat under 8 timmar och sen tillbaka liksom. Så det är skönt att ha de 2 världarna, men det är roligt att kunna på något vis ibland kunna sammanfoga dem. Ditt drömhem, hur ser det ut och var hade det varit? Alltså hur mitt drömhem ser ut, ett hus, definitivt, inte en lägenhet i Stockholm. Ett hus med en stor jävla tomt. Det får inte liksom vara en så här stenig tomt eller med liksom ojämnheten i marken. Det ska vara liksom en riktigt plan, stor tomt och få plats med typ en hel agilitybana och en plan att träna freestyle på och sådär. Gärna nära vattnet. Hjärtat bankar ju alltid lite extra hårt för Uppsala. Jag är ju verkligen ingen så här Stockholms fanatiker, utan jag vill ju bort från alla människor och bara försvinna ut
Gärna någonstans sådär lite på utkanten sådär. Men det är svårt att säga exakt vart. Jag vill inte liksom bo helt utanför allt liv, utan jag vill typ ha närhet till att köpa mat eller sjukhus eller veterinärer. Jag vill inte behöva åka en timme för sånt, utan det måste vara, som för bekvämlighet och trygghetsgrejen, så måste det vara en viss närhet till det. Men ungefär den distansen som Storvreta och Uppsala är, någon mil, mellan 1 till 3 mil typ från någon större stad, så vore det jäkligt nice. Och just eftersom man är uppvuxen i det området, och i oktober så hade min mamma en dröm om att hon såg mig och Tobias bo i ett hus mellan Uppsala och Storvreta, sa hon, nära vattnet. Så har ju det fastnat lite i hjärnan att hon hade någon sån dröm eller en vision, och att hon såg det huset och såg oss bo i det huset. Så det är ju... Är det någon som har något sånt till salu, så hit me up. Bästa freestyle-programmet du gjort? Oj. Shit. Alltså jag hade ju tävlat... just nu tror jag vet. Jag har ju faktiskt tävlat med ett program på World Dog Show för några år sedan. Det var med Oscar, min första labbe där. Det var fan det bästa jag har gjort, tror jag, hittills. Och det tyckte nog bara, alltså, folk runt omkring mig också. Och den känslan jag hade med honom när vi körde det programmet var liksom utanför denna värld. Men när vi sprang av planen så sprang en domare efter mig, skrek Susanne, vad har du i handen? Och liksom jag, helt blind av nerver och stress, tittade ner i min hand. Jag hade en klicker i handen hela programmet, så jag var ju diskad direkt efter, och jag var helt otröstlig. Jag grät och sa att jag aldrig mer skulle hålla på med freestyle igen, och var pinsamt och det bästa man har gjort liksom. Det var ett bra program. Aldrig kört den igen. Hur börjar man med freestyle och hur kommer man på program? Det är svårt, tycker följaren som ställde frågan. Alltså, när jag började med freestyle, då fanns det typ inga freestylekurser där jag bodde. Så jag kollade på YouTube. Kollade på den här Attila och Fly liksom. Och fanns ett par till som man kunde kika på. Jag använde min fantasi och försökte tänka logiskt. Såhär, hur ser hunden när jag till exempel vill lära den och vad kan det vara, gå i sidled. Hur ska jag göra det logiskt för hunden att förstå det här som jag vill lära den? Att knuffa min hund i sidled, den fattar ju inte. Den tror att den blir belönad för att jag knuffar den liksom. Så jag försökte hela tiden liksom klura ut, hur får jag min hund att tänka i samma bana som mig. Och så har jag gjort typ i princip all tricksinlärning. Det är sällan jag följer tutorials eller liksom tittar på hur saker blir inlärda. Jag kan hämta inspiration av det, men oftast så gör jag en helt egen grej av det. Så det är där jag är så, men i övriga fall så kan man ju gå kurser och eller anlita någon privat tränare eller köpa böcker. Det finns ju lite sådana freestyle- och tricksböcker. Så det finns ju massa fler alternativ nu än när jag började. Men ja, fantasi kommer man långt med också. Om du bara skulle få välja ett favoritögonblick från alla minnen du har med hundarna? Ja, jag tror nog att det var första gången jag tävlade freestyle. Då hade jag ett Singing in the Rain-program och vi var där på Stora Stockholm med min mamma, min bror och min syster, och sporten var inte ens officiell än. Och alltså den känslan liksom, man bara, nu har jag hittat hem.
det är det här liksom jag vill satsa på. Och det är svårt att sätta ord på den. Och så 2 frågor som kanske hör ihop lite då. Hur får du plats med alla hundarna? Och hur sover ni egentligen? Hur stor säng har du? Alltså plats. Men här har du ju hälften av dem. De sover ju liksom. 2-3 hundar som sover på mig var jag än sitter. Någon ligger i sovrummet och någon under soffbordet typ. Så här, oavsett om man bor i ett litet hotellrum allihopa eller är i ett stort hus. Alltså, de är ju pigga och glada när någon kommer in och hälsar på dem. Men i övrigt så ligger de och sover hela dagen. Alltså de gör ingenting i lägenheten. Wander kanske busar lite med Lucky några minuter per dag. Men det är liksom, de får ut all energi utomhus när vi är på promenader och tränar. Annars så är det bara sleepy. Och utrymmesmässigt i bil så har vi precis köpt en ny bil. En stor buss. Toyota ProAce. Det är en 9-sitsig buss där vi har tagit ut de 3 sista sätena längst bak och ska beställa in en stor måttbeställd bur med typ en skiljevägg tänker vi. Så funkar det och sängen så hanarna. Magic är ju liksom lite äldre så han brukar inte hoppa upp på sängen som är ganska hög. Så han är på golvet. Haven tycker det är för varmt i sängen så han är aldrig där. Och annars så är det typ Phoenix är alltid i sängen vid fötterna. Ja, vid mina fötter är Phoenix alltid. Sen så switchar de lite under natten. Typ. Wonder kan börja med att sova under sängen. Sen kommer hon upp och sen så hoppar hon ner och Lucky kommer upp och sen hoppar han ner och så kommer Astra upp. Så det är aldrig alla som sover där. Det är typ 1 eller 2 kanske, men de byter av varandra. Jag tänkte avsluta den här korta presentationen med att tacka för alla frågor. Tack ni som har liksom gillat och lämnat fina kommentarer till mig. Det betyder så extremt mycket. Varenda lilla positiva energi eller positiva ord eller bara liksom ett litet hjärta. Det betyder så extremt mycket för mig som liksom känner mig så känslomässigt ensam just nu efter att mamma försvann. Och det här projektet betyder mycket för mig också. För att det liksom på något sätt funkar terapeutiskt för mig och hålla mig på banan på något vis, fokusera på någonting och att få involvera hundarna och mitt yrke och filma och klippa, det är ju det som jag sa att jag drömde om att göra. Så tack för alla frågor och ni får jättegärna ställa fler frågor. Imorgon så tänkte jag att vi kör ut en presentation på min lilla diamantpojke här. Magic, är du taggad? Nej? Pussgurka. Ja. Vi ska visa lite bilder från hur det är att leva med Magic. Hur en dag med honom ser ut. Som en härlig 13-årig senior som gör lite vad han vill just nu och är kungen i det här hushållet. Ni får jättegärna ställa alla frågor ni har om Magic och hur han är som hund och vad vi har gjort tillsammans. Allt möjligt, hälsa, bla bla bla. Ställ allt. Det är bara kul att dela med sig och få visa upp den här lilla diamanten. Han är verkligen allt för mig. Så tack för att ni kollade.